Vad tyckte du om dejten då? Ja, men än så länge. Nej, men det var faktiskt superhärligt att vara lite ute i alltså naturen. Mm. Avslappnat. Mm. Tycker jag i alla fall. Mm. Jag har faktiskt behövt så göra det, känner jag. Och surra lite. Mm. Jag kände att jag behövde det efter rosceremonin också. Mm. Eller mingelkvällen. Hur kände du med det? Men det är ju klart det är tungt att höra sånt. Jag förstår att det blir spekulationer. Mm. Så är det ju. Jag hade samtal igår med Simon och jag berättade att många kanske är lite förvirrade i huset. För att Simon har nu kysst väldigt många på sina dejter och haft kanske lite av en fasad eller lite av en attityd. Klart det är jobbigt. Mm. Man blir ju i en utsatt position. Och jag skulle inte kalla det försvara mig själv direkt. Men ni måste ju ändå stå till svars för vad ni frågar och vad ni tänker och tycker och sådär. Jag tror att det är ofrånkomligt också att man ändå... Ja, men vi tjejer pratar ju med varandra ändå och man berättar om dejterna och... Mm. Ja, men liksom, även om inte allting är spekulationer så pratar man ju ändå med varandra. Liksom, ja, men det känns lite konstigt att sitta och höra från någon annan. Jo. Istället för att skapa sin egen uppfattning. Jo. Men sen tror jag inte att alla tar åt sig av det heller, utan det har väl bara varit vissa specifika grejer som har varit frågetecken om. Men vad är största snackisen då? Nej, men det som var... Som jag tror många reagerade på var väl en tidig övernattningsdejt. Och bland annat då med någon som redan har haft mycket tid, eller mycket men haft tid innan. Ja. När det var många som inte hade haft någon tid alls. Och det var väl liksom det som många reagerade på. Men... Ja men precis. Mm. Men det är ju lite unfair tycker jag. Alltså, jag tycker att hela situationen är orättvis. Mm. Så är det ju. Alla försöker skapa tid. Mm. Så jag tycker det är svårt att... riktigt lära känna alla på så här kort tid. Man har sina gruppdejter, man har sina singeldejter. Mm. Det är klart, singeldejterna är guldvärd ju. Jag har fått en annan syn på allting. Alltså jag köper det de säger, att det spekuleras väldigt mycket. Men jag försöker bara skapa tid för alla. Och ibland blir det fel och ibland blir det rätt. Man är bara mänsklig, så är det. Man,